Hej och välkomna till Nyfiken på Mattias Dahlgren. Nu får jag möjlighet att prata med en av våra gastronomiska hjältar och våra gastronomiska tänkare. Så att, kul att du vill prata med mig en liten stund där, Mattias. Ja, tack. Vad fint. Fint att få vara här med dig, ja. Men det jag funderar över och det jag är nyfiken på, det är det här tankarna kring vad kommer den framtida utvecklingen kring maten ske? Liksom, var finns rummet? Är det på restaurangen? Är det på i hemmet? Vad sker i utvecklande samtal kring mat? Ja, men vad man kan väl se är väl att under de senaste 20 åren så har ju utvecklingen skett väldigt mycket på restaurang, men så vi har nått till ett så brett allmänintresse så att kanske restaurangen som form inte driver utvecklingen längre, utan den drivs bara delvis där och kan drivs på många andra ställen. Sen är det ju en stor samhällsförändring också där. Vi hörde ju något samtal som var med nyss att det var 80% av de som lever i Stockholm lever i små hushåll. Alltså där man är 1-2 personer i ett hushåll. Och då gör ju det att det är ju ganska svårt att samtala när man är en. Alltså man behöver ju gärna vara några stycken om man ska kunna föra en dialog. Men vad jag upplever är väl det att vi kan se att restaurangscenen har ju breddats väldigt mycket på också de här 20 åren. Och att vi kan ju se ett exempel på även här då i Kungsträdgården de här dagarna. Att det finns jättemånga food trucks till exempel. Det 5 år sedan fanns inte det. Vad restaurang är för någonting framåt. Det kan vara väldigt många olika former på det. Och jag tror ju att, eller jag saknar själv tycker jag. Vad ska man säga? Jag tror att det skulle behövas ett tredje rum där man skulle föra samtalet om vad vi längtar egentligen efter vad vill vi se i framtiden. Och det rummet är ju inte riktigt definierat vad det är. Det förekommer väl samtal på väldigt många olika ställen, men jag tror att vi hade ju något samtal här tidigare med en arkitekt och tittade lite grann på att redan på 40-50-talet i Stockholm så gjorde man ju en del spännande visionära bostadslösningar där man tittade på så att säga hur skulle moderna lösningar se ut på 40-talet. Och om man tänker på hur mycket som har hänt i övrigt, så tycker jag det verkar som att det har hänt ganska lite på hur man utformar moderna bostäder i förhållande till hur mycket allting annat har förändrats. Frågan är så här: kommer det att byggas bostäder i framtiden som kanske inte har kök, där man har ett gemensamt rum där man kanske kan både laga mat tillsammans och prata och framförallt umgås socialt? För att äta ensam är jättetråkigt. Men är alltså maten som social företeelse, alltså att vi delar en måltid. Inte det, och delar, och vid måltiden så överför vi också kunskap och erfarenheter mellan generationer, mellan olika erfarenheter. Och är det det vi också behöver förstärka inför liksom, i det tredje rummet? Ja, jo, alltså, kunskapsdel. Men frågan är om man delar det just i en familj. Alltså, det finns någon sån här. Det finns ju 2 tv-serier som är otroligt populära. Den ena är Friends och den andra är Seinfeld. Och både i Friends och Seinfeld så utspelas i urbana miljöer där man är 4 stycken vänner. Som är någon form av ny familj. Det är ju en spännande tanke att det kanske är att för att vi ska så att säga föda barn och vi träffas, vi förälskar oss, vi föder barn och vi lever kanske tillsammans, men det är ju så väldigt få som lever tillsammans ett helt liv idag, utan det kanske finns ju redan alternativa former till det idag. Och frågan är så att säga hur det har ju skett otroligt mycket i Sverige på 30 år. Och frågan är så här, om 30 år, hur ser vårt boende ut? Hur ser vårt umgänge ut? Det kommer ju att vara helt avgörande för hur det tredje rummet utformas. Ja, men det är också de som påstår att en av de sakerna som gör oss till människor är att vi delar måltid. Och när vi inte delar måltid längre så blir vi mindre människor, om du förstår vad jag menar. Och då handlar det inte om vilka sociala relationer vi lever i, utan att vi delar måltider gör oss till människor. Ja. Och det innebär, vill vi vara människor behöver vi fortsätta dela måltider. Ja, exakt. Och då måste vi hitta nya former som kanske är utanför den formen, out of the box, hur den formen ser ut idag. Och det kanske behövs någonting
Alltså traditionellt så har man ju sett så att man är, eller i Sverige då har man ju ätit nästan alla måltider i hemmet. Och sen så har det blivit då en, jag menar restauranger har funnits över lång tid, men det är väl egentligen mer någon sån där under 80-90-talet som man börjar som mer som en bred lösning i Sverige att gå ut och nyttja restaurangkultur som en umgängesform. Och då är det så här, finns det någonting mitt emellan hemmet och den traditionella restaurangscenen som skulle kunna definieras där man skulle kunna mötas och ja, men, både äta till vardag och fest och sådär att vi samlas ju, du och jag tillsammans med några andra människor i slutet på januari så samlas vi på Folkets hus i Nyköping och då brukar jag tänka det, jag undrar vad är Folkets hus i framtiden? Alltså var möts samhällsmedborgarna i vårt land idag och ja, framåt? Varför, ja, en tanke är att det här tredje rummet skulle kunna vara framtidens Folkets hus. Hur det, ja. Det ser ut. Ja, men tittar man på hur en bostad är utformad eller ett flerfamiljehus så är det ofta så att det finns en, ja, det finns en gemensamma utrymme. Det kan ju vara en tvättstuga och någon bastu kanske eller sånt där. Men frågan är så hur ofta bastar man tillsammans? Det kanske man inte gör så ofta. Man kanske skulle behöva äta tillsammans ofta än basta. Alltså det är jävla trevligt att basta, men det kan man ju också sitta och prata. Jag menar, basta kanske också görs till människor, men det är också att dela liv på något sätt, existens, att få vara tillsammans med någon annan av samma art och faktiskt ja, men, prata om det som ja, tankar man har och hur man ska kunna skapa bättre samexistens kanske. Men då tänker jag, då talar vi om det tredje rummet, vi talar om delad måltid, men då funderar jag också på ätandet som politisk handling, ätandet som ställningstagande. Ja. Vi vet ju det att maten är helt central i vår planets existens. Hur vi äter, hur vi väljer att äta. Och gör du några tankar kring det? Ja, det är klart att det är en otroligt central fråga att vi ska, planeten ska överleva. Sen är väl det att vi, man kan väl säga att ja, men, vi är ju den, vi kanske är den första generationen. Ja, vi är väl förmodligen den första generationen svenskar som lever idag som kan faktiskt välja vad vi ska äta. Förut har det varit frågan om att äta bara för att äta sig mätt. Idag är det ju de vanligaste frågorna man ställer sig, vad ska vi äta? Och det är ett problem att man kan inte komma överens om vad som ska kännas mest lustfyllt att äta så alla ska känna sig tillfredsställda. Det är ju en helt ny frågeställning. Och det är väl där någonstans den här, jag menar, vi har väl de allra största flertalet har ju ekonomiskt mycket bättre idag än vad man hade kanske för 50 år sedan. Och har möjligheten då att välja vad man ska äta och vad man ska handla. Och i det så uppstår ju nya frågor men också ett nytt ansvar. Där man tittar på, ja men till exempel, och många pratar om att vi äter mycket mer kött och rent protein idag än vad vi gjorde. Och det är ju stor skillnad bara när jag själv växte upp. Jag är ju snart i 50-årsåldern, men när jag var liten då åt man ju helt kött en gång i veckan. Idag kan ju folk, eller vem som helst kan ju gå och köpa 4 kycklingfiléer vilken tisdag som helst och laga dem. Och det är ju härligt att man kan göra det, men det följer ett ansvar med det också. Att det... Ja, och då när vi kommer till den nödvändiga förändringen eller vad gäller vårt ätande. Vi pratar ju om att det är en fetmaepidemi som går över världen för att vi äter fel. Vi utrotar, förbrukar ändliga resurser av vatten och annat på många ställen för vi äter fel. Och men då tänker jag på den här mötesplatsen. Ändå har det liksom lustfyllda, ansvarsfulla samtalet. Alltså det blir, att skapa det här tredje rummet är också en politisk handling i någon mening. För du skapar förutsättning för det här kunskapssamtalet. Absolut. Absolut. Det är så. Nej, men det, så är det ju. Det är klart att det är otroligt viktigt, men jag tror att om man historiskt har man i Sverige ofta tittat på saker och så här, så att man ska försöka hitta, man har haft en lösning och sen ska man försöka hitta en ny lösning så lösa det för alla, och det tror jag är väldigt svårt. Att det finns så väldigt många olika typer av längtan idag när det gäller mat, och där att man, det är mer frågan om att hitta många olika typer av spännande lösningar utifrån de, ja, men behov och men där det skulle kunna skapas, ja, så att säga, det skulle kunna fattas politiska beslut där man skulle stimulera till mångfald av lösningar till att hitta den typen av lösningar. Ja.
Den unga Mattias Dahlgren som vann VM-guld. Mm. Och den något mer mogna Mattias Dahlgren som nu driver krog i Stockholm. Hur ser du på din matlag och din uppgift i samhället? Ja, alltså när jag var... Alltså jag började ju att laga mat för jag tyckte att det var... Eller från början var det bara tyckte det var spännande med mat. Och sen så försökte man ju bli en duktig kock. Och sen när man hade blivit det, då ville man göra en bra restaurang. Och sen ville man göra kanske en av de bästa restaurangerna. Och så, men, så det har ju varit en väldigt lång resa. Så där. Jag hade väl igen... Jag ska säga, kockens roll har ju förändrats otroligt mycket också över, jag menar, över min verksamhetstid. Och sen mitten av 80-talet och fram till idag. Då under de 30 år som jag håller på. Jag menar, jag utbildade mig till att bli kock från början för att jag skulle egentligen bli någon opinionsbildare eller liksom förebild i den meningen. Men man blir ju det till slut om man håller på tillräckligt länge. Och däremot så tror jag att det är lite farligt att, ja, men så här, att ta sig själv på för, liksom, alltså för stort allvar och tro att man ska kunna förändra. Det viktiga är ju så att säga, det är ju att ta ansvar för sina egna handlingar, vad man egentligen gör själv, och sen försöka vara en god förebild i sina professionella gärningar, och förhoppningsvis att det påverkar andra. Det är något mer än det ser jag inte så. Ja, men det finns ju rätt starka, jag skulle vilja säga, det finns ganska starka krafter och där ute som vill sätta på er duktiga kockar någon typ av aktivistmantel och säga nu får ni ta ledning, nu får ni liksom det är det hänger på om vi ska liksom äta rätt och klokt och så. Men jag kan säga att vi har nog haft en väldigt stor påverkan under, ja, men, säg de sista 20 åren. Eftersom restaurangen som form, det var liksom ett nålsöga där genom allting skulle för att det på något vis skulle... Det nya hände på restaurang, så det var de sista 20 åren. Men allting hände inte på restaurang längre. Jag menar, ute i samhället, det finns ju en otroligt många människor som aldrig besöker de bästa restaurangerna, men de är ju en väldigt viktig del av utvecklingen de också. Jag menar, människor som, ja, restaurang är bara en del av liksom samhällskroppen även när det gäller utveckling, och kommer att vara så i framtiden. Utvecklingen sker ju alltså. Det som däremot är intressant tycker jag är att frågan är ju om restauranger är den bästa platsen överhuvudtaget att utveckla matlagningen på, gastronomi, eftersom det är en kommersiell verksamhet. Och då är det ju att restaurang bygger ju väldigt mycket på stor respekt för att när människor går på restaurang så vill man kunna påverka innehållet i sin egen upplevelse, där man, ja, hur maten ska vara lagad och ja, kanske välja bort vissa saker och sådär, både på grund av att man inte tycker om eller ja, kanske ja, religiösa skäl eller sådär. Men det gör det ju också. Det är ju en kommersiell verksamhet, så att det blir ju att anpassar man sig till, måste man anpassa sig till vad människor längtar efter och människor efterfrågar. Det är ju inte säkert att det driver utveckling. Ja, du lärde mig en gång när vi hade vår ordnad tävling och sa det att det inte är tävlingar vi skapar innovation. Ja. För den leder egentligen, den konserverar snarare, för man kan aldrig presentera något för en jury som de inte känner igen. Nej. De måste kunna ha en referens och kunna bedöma utifrån sina referenser och sina erfarenheter. Ja. Och då får man inte vara för djärv. Ja, maten blir aldrig modernare än i en matlagningstävling än hur modern juryn är. Ja, just det. Nej. Och det är ungefär säger med krogen också. Ja. Du kan aldrig vara modernare än din gäst. Nej, gärna du ska ju helst vara i balans med eller det måste man ju vara om man ska driva verksamhet som är affärsmässig. Ja, men vad sker då i de här djärva kliven framåt? Inte på restaurang längre. Vad ser vi i det tredje rummet där den utvecklingen kommer ske? Ja, det är det som är spännande. Alltså, det är det vi har pratat om här idag. Att var kan det uppstå? Var kan den typen av möten och samtal uppstå där man kan... Människor som har särintressen i att driva utveckling kan mötas och ja, hitta intressanta former för att driva utveckling inom ämnen som man, eller jag vet, du är ju till exempel du är själv tillsammans med Martin som sitter här har ju någonting som heter Kålrotsakademin, det är ju ett särintresse. Det är man är väldigt, väldigt intresserad av ett ganska snävt område, men där man samlas några människor och så driver man utveckling, och eller kanske både att man
ja, men missionerar kring en råvara som man tycker är intressant, men om man, där man också delar med sig av den. Och då är frågan om så här, de här akademierna som fanns, eller de är ju, det är ju liksom en gammal form som har varit. Så frågan är, vad skulle den nya formen av en akademi vara, så att säga? Måste den typen av samtal måste de föras i det offentliga rummet, så att man berättar om att man för dem överhuvudtaget? Alltså, kan det finnas, det är för, självklart först är en massa samtal runt middagsbord och sådär, men att det finns ju olika. Jag menar, tittar man ut i världen, så är det att det finns ju, till exempel i San Sebastian i Basken, så finns det ju så här, där har man ju såna här matklubbar som är som någon form av tredje rum, där man kan vara intresserad av någonting, så kan man gå dit och så kan man laga mat tillsammans och sitta och prata och sådär. Eller i den typen av, jag menar, så att säga, gemensamma lokaler saknas ju på något vis, så att säga, som är den tredje rum i vårt samhälle. Och med klimatet är ju inte heller, gör ju inte att vi kan göra det ute så ofta heller. Så att vi behöver ju definiera någon form av, åtminstone 8-9 månader per år måste vi finnas någon form av liksom, vi har ju ingen lokal. Ja, just det, så ungdomar säger. Ja, precis. Vi måste hitta någon form av mötesplats och sen hitta några kompisar och prata med saker om som vi tycker är spännande tillsammans. Jag tänker det, men är inte en av de saker, tredje rum, som är, om vi nu benämner det så, som vi har sett ändå, det är att vi har skapat mötesplatser som är skråöverskridande. Alltså vi träffas olika erfarenheter allt oftare. Ja, men förut har vi talat med våra kollegor om hur vi skulle vilja ha det. Nu talar vi ju med producenter, råvaruproducenter, kockar, leverantörer, alltså grossister, vi sätter vid samma bord och samtalar om utveckling. Det är ju, det kan man väl också benämna som ett tredje rum. Absolut, absolut. Nej, men det är ju ett steg i rätt riktning. Men det finns ju för få sådana platser. Och även, jag tänker på det, även det är din restaurangsatsning, det matbordet är någon typ av försök till ett tredje bord. Där man sitter tillsammans och äter med den som lagar mat och samtidigt kan prata med människor som man inte känner. Ja, det var ju det som var syftet från början. Att försöka få människor att möta nya människor och prata om saker som man tycker det är intressant, eller det kanske uppstår någonting i samtalet där man inte ens visste att man var intresserad av det, men det kan uppstå. Men det är ju, vi har väl ingen sådär, i Sverige har vi väl ingen sådär, av tradition, eller historiskt så har vi väl inte definierat eller smakat på maten och pratat om varför är det gott eller sådär, alltså, jättemycket, utan det har varit mer frågan om att äta för att äta sig mätt, och sen är det någon som har, ja. Vi har liksom inte delat. Jag menar, åker du ner i Sydeuropa till exempel och pratar med människor, så här, då pratar man ju ofta om mat, och där finns väldigt starka åsikter om, ja, men vilken, starka åsikter om, ja, men kanske bara vilken salladsort man tycker är godast att använda eller vad det kan vara. Alltså på detaljnivå så kan man prata med vanligt folk om så här, att det är inte säkert att det är någon djup kunskap, men det finns ett starkt självförtroende kring att ha åsikter om mat och vad man själv upplever. Och vi har inte mycket starka åsikter om mat. Det är så här, ja, det var gott. Och då tänker jag så här, när du säger det, så fick jag en bild av att det tredje rummet är vår gom. Våra sinnen. Alltså det är att få tillgång till sina sinnen. Och det upplever man ju när man kommer ner i Italien och så. Att alla äger ju verkligen sin åsikt om smak. Ja. Och vi kan lite ängsligt säga det. Det här var gott, eller vad tycker du? Mattias, du som vet hur du ska smaka, var det här gott? Ja. Istället för sig själv att göra en bedömning. Och där får du inte den hållningen. Utan där talar man om vad man tycker. Ja. Det finns ju någon väldigt sådär. Man delar ju gärna in det, så att säga, att man är amatör eller proffs när det gäller mat. Alltså sådär, att ja, men du vet, inte kan jag, för jag lagar ju bara mat hemma och sådär. Men det är egentligen ju fel att göra på det sättet. Det är så där, allas åsikt räknas ju på något vis. Jag menar, den egna, alltså, en smak eller en måltidsupplevelse är ju så otroligt subjektiv. Därför vi upplever ju faktiskt helt subjektiva saker. Alltså det du och jag och Martin eller alla andra som är här, vi upplever ju faktiskt en helt unik mänsklig upplevelse av när vi smakar på ett, ja, men äpple eller vad det nu kan vara för någonting. Så att det är ju också, av den anledningen så kan det ju vara faktiskt ganska svårt att bli överens om det. Och man behöver kanske inte vara överens. Man kan ju säga så här, men varför tycker du så? Jag tycker du smakar så här. Eller, det är ju så här att det finns en,
Mat är ju jättespännande och det kanske är därför så. Det är väl det vi skulle behöva kanske, som skulle vara det allra viktigaste, det är ju att vi skulle faktiskt bara bli i kontakt med vad vi upplever. Mm, och jag tänker, vi är också en kultur som är väldigt facitorienterade, så säger något litet barn att det här äpplet smakar hjärnan, så säger du, nej du, det är ett äpple. Ja. Så att det finns någonting där också. Ja. Är det någon som skulle vilja ställa någon fråga? Jag vågar göra det. Ella ser ut som hon är sugen på att säga något. Men om ni inte har någon fråga så tänkte jag tacka Mattias för det här samtalet. Det var jättekul att prata med dig. Ja, tack själv. Tack. Ja. Och så nu hittar vi det tredje rummet för matsamtalet. Ja, det får vi se. Trevlig sommar. Tillsammans.